Då är vi vid Naturens hus och det är lite skön vinterkänsla här idag. Och vi väntar på våra orangea äventyrare som ska firas här ikväll. Det ska ätas lite varm mat och självklart den klassiska orangea äventyrstårtan med det orangea bandet eller ledpass C65 som man har genomfört under 2018. Och det ska även premieras med lite diplom och andra sköna grejer. Så att det blir en trevlig kväll. De är på gång nu. Jag heter Göran Ekerå och gick med min fru Gisla Ekerå, orangea bandet, den 28 juni och 13 dagar framåt. Den var vi i mål. Hur gick det, tyckte du? Det gick bra, men det var ju väldigt varmt och jag hade mycket vatten att bära. Ja, det var en varm sommar ni valde. Ja, verkligen. Ja. Sen gick vi till Sixtorp och där firade jag min 60-årsdag. Då kom det lite påfyllning av lite mera mat och sen så hade vi lite kalas på kvällen. Mitt namn är Ingela Rosengren och jag har gått ledpass 365. Vad var så här nu när du har klarat det? Vad tog du med dig mest därifrån? Alla naturupplevelser. Alla naturupplevelser. För de är ju fantastiska. Det är ju så stor olika karaktär på lederna. Det skiljer sig så från söder till norr. Så det är ju fantastiskt att vi har det verkligen på den här sträckan. Men det här att gå hela Bergslagsleden, är det något du rekommenderar andra att göra? Absolut, absolut. Jag tycker att man ska göra det för att man hittar så mycket smultronställen som man aldrig skulle hitta annars. Så det är absolut så gör jag det.